Ja. Alltså, jag ska ha en boxer då. Det säger att jag ska så säger man det ska in i äktenskapet och där har en boxer som markerar hur det är som har boxarna och björ ut i äktenskapet. Det ska vara en kraftig boxer som switchar på alltså. Så vet jag inte. Hästar är det helt prima. Hästar är det helt prima. Jag minns kanske syndrom en rockstjärna eller så. Det är störst tycker jag. Det är bra. Kan jag höra så ja, alltså heter har så lågt alltså men 1300 kronor att inte betala för det. Alltså jag sa inte priset för det får ut där att det att handelsmän att det är några pokar det är några krapyl alltså det är helt otroligt. Ja? Du kör jackan till. Det är det som gör 1300 kronor. Har du då så vi? Ska man gifta så måste man få jacka. All right alltså. Ja, alltså jag följer med Havartli, ja. Kan jag säga. Jag följer med nästan som är, ja. Alltså det är riktigt ju rätt gott. Alltså jag följer med synd som Tony Blair, Samvena, Sarkozy, Jörgen Niklasen. Alltså så följer som en stora man. En stora man. Ja, men det är allt hållt. Det tackar vi då. Ja. Det tackar vi.